Jamie Oliver stekpanna. Det är en av de vanligaste stekpannorna jag hittar här i Norrtälje, förutom IKEA. Vad ska man göra med den när man har lyckats äta upp den mesta av plasten? Ja, men det är naturligtvis att sälja den som metall. Den har ju ändå fortfarande ett värde. Och man kan börja med att kolla. Den är inte magnetisk, man kan såga lite grann och går det lätt och fint. Och pulvret ser ut så där, då ser man ju, detta är ju en aluminiumpanna. Kan man känna på tyngden också. Handtaget är rostfritt stål, ja, vilket man ser. Det är ju inte magnetiskt heller. Och här är faktiskt en liten Jamie Oliver-samling. Lite stolt över. Och här har vi då ett antal stekpannor. Det här är de i aluminium. Och det här är de i rostfritt stål. Ett antal. Så att det är ett litet tips att göra när du är nöjd och mätt på plast. Att sälj skiten. Och den här aluminiumen då här. Det får vi då 7 kronor kilot för. Och de rostfria handtagen är 10 kronor kilot. Handtaget väger nästan 200 gram. Så det är alltså 2 kronor rostfritt stål här. En sån här stekpanna i aluminium väger ungefär 1 kilo, så att det här är ungefär 7 kronor. Så att slutprodukten utan plast är värd 9 kronor. Stekpannan finns också i en rostfri metod. Då får man skära av den här gummihandtaget som är här. Här under är rostfritt stål. Plasten har ätits upp här. Och här kan man också se att det är en stainless steel rostfritt stål. Jamie Oliver-panna. Så den rakt upp och ner med avtält gummi är, det är 12 kronor då i skrotvärde.